i Buenos Aires och den här negern som vi skulle ha, han bodde nämligen i Australien. Så det blir fel neger, men han dör den här med så att det är samma. Det är som en bättre opera. Är det med på den? Kan ni den? Ja, jag kan. Det tror ni det, ja. En sjöman kom från Sverige, han får sig till fjärran land. På skeppet han kan åt från helvetsstrand. Märkte ni vad fräckt jag gjorde det? Vad tufft det var! Helvetsstrand. Kan man driva va? Helvetsstrand. Jävlar vad fräckt det är till oss. Tycker ni vi ska fortsätta därifrån eller vi tar från början va? Ja, vi tar från början. Det kan hända att jag röker till och nästan så tycker jag nalsar. En sjöman ifrån Sverige, han får sig till fjärra land. På skeppet han kan åt från Helgestrand. Adam och Fritiof Andersson, han var så glad i hår. När han kan åt med farlig vind på blåa möljan då. Med last och tank och präller och tändstickor och stål. Och tunna enes var en resans mål. Att gå i Buenos Aires och spela gentleman. Det är ett nöje för en svensk sjöman. Men farorna de lurar, det blått på böljan blå. Men hjärten är i sjömen, för kreolskorna är små. Och hör vad som händer på Fritiof Andersson. En afton på Paseo de Colón. Jättebra, hörde du, kör jag den igen, bädda verserna. Var ni läget till det? Ja, har vi hört av oss? Jajamän. I dörren till ett hus där man spelade mandolin. Och där man dansar tango och drack vin. Där stod en senorita och Fritiof Andersson. Han hade aldrig sett någonting som var så skön som hon. Hon sa det käkte Simens gäste numre Rubion. Han svarade, mitt namn är Andersson. Han såg på hennes ögon och hennes svarta hår. Och hennes lilla rosenröda mun. Och hennes vita tänder och hennes bruna arm. Och hennes smala händer och hennes höga barm. Och sen så Fritiof Andersson den flickan i fan. Så gör det sjöman när han går i land. Men han tar upp och lossat och ligger segel klar. Besättningen blir kallad upp och däck. Är alle man på bord eller fattat någon än. Så ropar nu kaptenen och räknar sina män. Men Andersson är borta, han kommer ner igen. Till brössig antalopp, ajöss med den. Jäklar och fräckte var det. Men vilje vi nu veta vad en sjöman denna var. När antalopp hon låg en segel klar. Jo, alltid under golvet, ut i det samma hus. Där han med senorita hade levt i sus och ljus. Där satt han i mörkret ut i en källare. Och undra var han lagt sin portmoné. När luckan ut i golvet den öppnades till slut. Och Fritiof Andersson fick komma ut. Där stod två långa negrer och Fritiof frågade. Vad innerst in i helsike med min portmoné. De skakade på huvudna och ville draga kniv. Då tänkte han, här blir det tidsförfri. De tar av sig tröjan, så gör en svensk sjöman. Och slåss med dem som råkar vilja. Och knivarna de blänkte, men Andersson han slog. Den ene mitt i skallen, så han tickade och dog. Då kom för en polis, och han säger, det är nog, ja! Svarte Andersson med slaget tog. Och över blåa landen på bryggen han skall åt. För fulla seger i fasadens ring. Och bakom höga murar ut i ett fängelse. Där sitter Fritiof Andersson som miss i portmonnaie. I dörren till ett hus där man hör musik och sång.